Tja, smarfarna här och jag är tillbaka med ännu en Trek It med gänget och vi är här med Hampus och Alfred. Yes, och jag tänkte bara att vi kan säga det här först. Jag har minat ganska grovt offscreen. Jag hoppas inte det gör någonting, men jag har gjort det i alla fall. Och jag är vittne till det, så ni behöver inte tro att han har fuskat. Ja, precis. Det är lite väl mycket, men jag har inte fuskat som sagt. Men jag har också flyttat ifrån mitt ställe. Långt där borta i distansen, så jag har ställt på undermarken i en ravin här nere. Det är allt jag vill säga. Ja, vad vill jag säga nu då? Jag vill säga att jag har inte rört någonting faktiskt. Kanske lite där borta vid trappan, men jag tror inte jag har rört någonting annat. Så ni behöver inte vara oroliga för mig. I'm worried about you. Ja, det var schysst. Jag vet. Har vi någon brief update från Alfred? Nej. Okej. Okay. Ja, bra. Kan jag få använda din tunnel? För jag vet att det går ner en väg där som nästan möter nästan typ 20 block från mig ändå, men går ner här bara. Nej, jag gör det. Varför skulle du inte få använda tunneln? Jag vet inte om du fick döda mig eller något. Men var det mig du frågade? Ja, ska jag inte säga det, gör det bara för det. Okej. Ja. Annars då? Hur är det med er? Det var ett tag sedan. Ja, det är bra alltså. Jag har such a long time ago, men... jag ska faktiskt ta och bygga färdigt min lilla nedgång till min gruva här, tänkte jag. Mm. De som inte har förstått det, eller jag har faktiskt inte sagt någonting, så jag kan förstå att ni inte har förstått det. Men jag tänker i alla fall bo i nära vinen och tänker vara en dwarf cow. Så det skulle bli gött. Jag vet bara inte riktigt, jag kommer lite botten utan att förstöra... naturliga känslan, för jag vill liksom bo naturligt som en naturlig liten ko. Han vill vara en grön sak med andra ord. Sanning. Ja. Just det. Just get along with it. No one understand. Han är inte så farlig som grön sak som många tror. Jag är ganska säker på att jag har en till båge någonstans som ni kan få. Jag vet inte, la den bara. Båge? Ja, eller kanske inte, men jag behöver ändå inte en båge. Så om någon vill ha en båge med 10 pilar så är det bara att säga nu! Ja. Oh! Okej, okay, då får du den. Får du komma hit? Yes, kom hit. Så. Om du klarar av det. Mm, här, den ligger precis här uppe. Okej. Okay. Ja, oh, nice. Jo, den har till med lite enchanten på den. Kraft 1. Mm, jag vet, den är super powerful. Verkligen. Jag vill komma ner, men jag vet inte hur jag ska göra. För jag har en väg ner, men ändå inte en väg ner. För dvärgar har inte coola vägar ner, utan de har fula vägar ner. Vad säger du? Mobbar du dvärgar? Nej, jag älskar dvärgar. Ah, jag shit. Tänker att ja. Här vill jag dra ner den. Mitt i den här lilla skogsdungen. Och där vill jag dra ner den. What? Jag förstår ingenting. Ah! Ah! Va? What have you done? Alltså jag var i vattnet och så var jag i en liten luftficka där. Och så ändå dog jag för att jag inte hade luft. Du kanske var med kroppen i luftfickan fast inte huvudet. Eller så här, jag var arbet. Huvudet i luftfickan men inte kroppen. Ja, något sånt. Men Alf, du håller på med den maskinen nu va? Ja, det är inte de. Inte de svilar i mitt kopparförsörjning. Jag hörde precis inte ut vad du sa där, men det lät nog bra. Ja, min kopparförsörjning. Aha. Okej, okay. Men vad har du för grejer? Har du en batbox och sånt eller? Ja, generator. That is fancy. Det verkar vara lite konstigt med den här luftfickan, för när man är i den, då försvinner den här bubbelmätaren, men ändå så går de ner. That is crazy. Yeah. Yes. Jag får snicka se någonting nu som kommer på min video, för just nu är jag i mörkret skrotter. Hemma hos er själva. Ja, med alla ord. No. Okej, okay, här har vi den. Men jag vill ens inte gå ner där. Jag vill... Åh, det här blir inte bra. Blir det inga vidare, är det? Nej, alltså det här... Tänker jag nog fylla igen sen, för jag måste göra en coolare väg ner sen. Filip, jag är lite av en... Ja, men jag är lite av en perfektionist just nu. Vad var det du sa att du hade gett Alfred och mig? Emeralds och sapphires. Vad sägs om det här? Nej, det är inte heller bra. Men då borde jag ha en massa sån i min kista här. Det skulle man kunna anta, men... Det här kommer jag ändå att se sen, så jag fyller igen det här en coolare gång. Sorry folks som kollar på min video, men jag är en perfektionist, så... Just get along with it. Koppar. Hur var det nu? Man skulle inte smälta det. Nej, just det. Alltså, jag måste ha redstone. Du kan få en stack av mig om du vill.
Ska det? Ja. Seriöst? Schysst. Varsågod. Har så himla jäkla mycket saker så att det känns faktiskt lite ohumant att inte dela med mig. Det är typ som att liksom vara miljonär och inte typ skänka pengar. Okej. Okay. Hur tar man bort death points nu igen? Jag glömmer bort det. Waypoints. Death points. Ja, punkt och sen waypoints och sen... Just det, just det. Och, ja. Just det. Så var det. Eller jag kanske inte har så mycket redstone någon. Jag vet inte, du kanske har förresten. Jo, det har jag. Okej, men jag lägger den i din kista eller något. Jag lägger den här. Okej, okay, nice. Gött, tack. Good. You are welcome. Du kan börja göra maskiner och sådär. Yes, har du bara den kistan? För det verkar inte som du har så mycket grejer i så fall. Men jag har inte mycket grejer. Jag har ganska mycket i mitt inventory med, men det... Okej, okay. Du borde inte dö med det bara. Jag gjorde nyss det. Precis, det jag menar. Ja. Alltså... Jag vet inte vad jag ska göra. Jag vill ha det så här liksom dvärgigt, men ändå inte... Vad menar du med dvärgigt? Men så här lite... Som balkar i taket. Lite så här hobbitigt, tror jag du menar. Ja. Ja, det är typ det jag menar liksom. Ja, typ lite Frodo. Ja, han är den coolaste hobbiten. Självklart. Alltså, är jag typ klassad som dum i huvudet om jag inte sett hela trilogin eller någon där? Av Sagan om ringen. Har du inte sett hela Sagan om ringen? Nej, jag har bara sett den första. What? Det är ganska... Jag har inte sett någon, tror jag inte så. Har ni inte? Vad bra. Då är jag inte ensam. Jag förstår inte er just nu. Nej, men jag tycker faktiskt inte den ens var så bra. Jag tycker den var för komplicerad. Det var för mycket pratande. Ja. Jag har sett delar utav det, men jag är ingen sån som gillar att kolla på film. Direkt. Det var en av konstiga människor jag spelade med, va? Vad känner jag ens er? Typ. Are you really related with me? Typ. Men jag trodde verkligen att du hade sett båda, eller bara alla tre filmerna. Nej. Jaja. Ja, hur, alltså, det är ful att jag vill ha det naturligt, men man måste ändå göra konstgjort naturligt för att det ska se bra ut naturligt, om du förstår vad jag menar. Ja. Som plastblommor då? Ja. Ja. Precis vad jag menar, men... Hur ska man göra för att få det här lite... Jag vet inte riktigt var du är någonstans, så jag kan inte riktigt ge dig tips, men... Om du förstår vad jag menar. I think I do understand. Jag kan typ ha lite så här, kanske. Det här kommer ta där så lång tid, alltså. Alltså, det här kommer bara se fult när jag är klar. Jag kommer verkligen se konstigt ut när jag är klar. Ta det samman. Nej, jag kan inte. Jo, smarfan, försök. It's impossible, I can't. I'm going through a wall. Men hur man säger på svenska, går i väggen. Går in i vägen. Väggen! Oh my god! Jag förvandlas till en fantom. Förlåt, jag visste inte riktigt vad som flög in. Det är lugnt alltså, det är lugnt. Det är inte lugnt. Alltså, det här kommer inte gå fort. Nej, jag vet lite vad du menar, för att det här kommer liksom inte heller. Det här ser inte naturligt ut. Hur får man en grotta att se naturlig ut? Liksom att göra en... Man hittar dem. Men du, ta sådana här, vad heter det? Vines och sätt dem. Lite så här, för de brukar oftast göra så att det ser lite naturligt ut, om du förstår vad jag menar. Badunch. Nej, men det där kanske förresten kan funka. Ja, det ser... Ja. Om jag bara fixar sen... Det här kan funka ändå. Just nu ser det konstigt bara för jag har så många olika block av olika sorter. Om jag bara fixar de flesta i sten så borde det nog ändå gå. Ja. För det, just nu ser det kaos ut, men... Men det gör det alltid. Ja. Tänker man sånt här. Kanske att... Här vill man ha... Lite mer så... Jag skulle vilja kolla hur det ser ut hos dig. Jag har redan sett själva grottan och så, men jag skulle gärna vilja se lite mer detalj om du förstår vad jag menar. Ja. Om du tänker att allt som är dört nu ska bli sten sen. Ja. Men jag vet inte, jag ser inte dig. Det finns en risk att min grotta kommer att åka in eller gå igenom din... Ditt hus, om du förstår vad jag menar.
Kan du försöka undvika det i så fall? Ja. Jag tror vi borde sova nu innan monsterna kommer. Okej. Det här tycker jag ändå funkar. Det blir lite överdrivet, men det funkar. Så, nu sover vi. Alla sover. I'm already in my bed. Jag tror att jag stängde min dörr, men det funkar nog. Who needs doors anyways, right? Och varför går jag runt med Nikolajt? För du är dum. Men varför är jag dum? För att du är min kusin. Alltså, jag tycker Nikolajt är ganska bra. Ja, men inte med att gå runt med som man bygger grotta. Tack, vad bra. Alltså, jag måste vara helt trött och dum i huvudet. Nu försöker jag smälta Redstone. Alltså, Hampus, har du funderat på lite terapi kanske? Nu ska jag kan få den här på ner på ett snyggt sätt. Och det här påminner på en gång när jag skulle göra ett animation på Minecraft. Där jag skulle få göra en grotta att se naturlig ut. Det ser ut som kaos. Det är verkligen inte alls naturligt. Det ser ut helvete ut. Okej. Det är typ väldigt omöjligt att göra en naturlig grotta. Nu ska jag göra min electrical circuit. Electronic circuit. Electronic circuit. Nästan rätt. Ja. Är du Hampus? Det här är någonting jag undrar på. När Mojang, alltså programmerar det här. Ja. Har de så här ett färdigt sätt med olika sorters grottsystem? Eller har de, liksom, hur gör de för att vara helt random? Eller liksom, ja. Man använder ju en sån här new world generator. Ja, det är ravin. Generera. Men det är ju ungefär som liksom... Tänk dig att du har två tärningar. Och så kastar du dem. Då får du olika nummer. Ja, jag fattar liksom att de har så här random, men... Jag menar om de har ett att de har så färdiga grottsystem liksom och sen så bara mixar de med varandra typ, eller om de har någon sorts liksom program som gör grottor. Nej, jag vet inte. Alltså vad ska jag göra med när jag väl har electronic circuit, tycker ni? Bygga någonting med den. Men alltså säg oss nu, vad ska jag använda den till egentligen? Jag är lite hjärnsläpp nu. Jag vet egentligen, men jag håller på att göra en elektrisk skunk just nu. Skunk? Ja, en elektrisk skunk. Ja. Ah. Men vem behöver inte det liksom? En elektrisk skunk. Ja. Nej, men det här funkar tycker jag ändå. Det här blir bra. Det blir lite trångt här, men det brukar det ju vara. Finna vad de menar. En macerator. Ja, det tycker jag låter en bra första maskin. Rotary macerator. Ja, den kan du nog inte börja göra, den är lite mer komplicerad. Vad heter den här maskinen som gör om liksom typ järn till, eller vad säger jag, ores till... Macerator. Ja, macerator. Måste bara hitta den då. Sån har elektrisk ugn också. Ja, det är så ironiskt. Jag har varit nere och minat hur länge som helst, så nu är jag nere för att göra en egen mine. Okej. Okay. Typ. Så, so, ja. Yeah. You're just welcome. Det var Mass Raid jag försökte göra i förra delen, kommer jag på nu. Ja, det var det. Så, nu! Nu! Finns den. Nu är Hampus redo. Så, perfekt. Får se nu, du behöver ett batteri till den ju. Eller någon typ av el till den. Alltså, något positivt med det här är att jag får väldigt mycket sten. Jag är verkligen... Man tar dem rätt snyggt sen. Jag har ju pluggat in det här, men jag glömde bort hur man gör. Alltså, Mass Raider. Du ska ju sätta kol. Någonstans ju. Va, nej. Nej, du ska ha en ore. Längst upp. Okej. Du måste ha ström för att kunna powera den. Ja, kom på det. Kan man sätta batteri där nere utan? Det kan man faktiskt, men du måste ladda den någonstans. Jag vet. Och det gör man i Batbox. Ja. Eller så kommer man bara med Batbox. Direkt. Ja, direkt till den här, så behöver man inte. Precis. Alltså, där blir det rätt snyggt tycker jag. Jag får bara ändra så att det här blir lite mer sten, men... Det här kan bli rätt snyggt. Jag vet inte om man kan säga balkar hur snyggt det kommer bli, men det... Det ser lite ut som en naturlig grotta. Alltså inte, det ser verkligen inte ut som det, men det ser lite åt det hållet i alla fall. Jag förstår inte vad som har hänt. Alla menyer är helt svarta. Sist. Ja. Kan det ju alltid vara bland det. Vad håller vi?
går det för er då? Det går bra här. Måste göra en sån här järnväg sen. Järnväg? Ja. Behövs det ens nu? Nej, just det. Kanske inte behövs. Det är ändå kul att ha liksom. Ja, I guess. Jag vet inte riktigt hur långt ner det är till botten av den här ravinen, så jag vet inte hur långt jag ska grottan. Det blir nog bra vad du gör, tror jag. Tacksam. Tacksam, pussi. Tacksam. Så. Ja. Sa du tyvärr, eller? Tror jag. Jag eller? Nej, Hampus. Ja. Jag minns inte ens vad jag sa. Nej, inte heller. Oh shit, sorry. Vad hände? Ja, det lät som att du sa att det blir bra hur du än gör, tyvärr. Jag kliar mig vid ansiktet på att jag hade ett pufffilter där, så att man bara, oh shit. Tyvärr så blir det bra hur du än gör. Ungefär så lätt. Alltså sorry, men det är faktum liksom. Fast där gör jag så här, att jag låter den här gå ut genom väggen här, för det finns ju stick, det finns ju så det är snyggt. Varför är det så svårt att göra en tunnelnedgång för? Ja, det är... Därför att det är mycket lättare att göra tunnel upp. Nedgången. Ja, ja. Jag hade ju en hink här ju. Vad fan har jag inte ens förut? Okej. Okay. Ja, ni som undrar kommer jag göra det här till vanlig sten sen. Det är bara just nu. Det här ser lite för... Så, kanske. Ja. Så extremt fult det här blir. Klia på mitt öre. Men nu känns det som jag... Oh shit! Jag släppte skift och sen måste jag fixa micken. Så, nu är det som jag var. Herregud, nu är jag i botten av river av den här fasken. Inte så smart. Borde nästan gå på ett mining adventure tillsammans. Jag får göra en... Jag gör en gång härifrån. Alltså jag är inte så sugen på mina, men jag tror inte någon av mina viewers är det heller. Nej. Mina viewers är jättesugna på mina, för de har inte sett någonting utav det. Om ni inte har kollat på era videor, vilket som förmodligen har gjort det, eftersom de har blivit uttråkade av mitt trädletande. Nej, de har blivit uttråkade av mitt minande, som de kollar på era videor. Nu måste man bara lista ut här hur man tömmer den här grejen på vatten. Fyll igen det. Jo, jag tänkte det med typ på något sätt. Jag vet inte. Det var lättare att göra en nedgång än en uppgång. Självklart, så är det alltid. Ja, det är det. Nobody said it was easy. Except my mother. What? Fan, där har jag min pickaxe. Vill någon komma ner här och typ ge mig någon pickaxe? Jag kan komma, vad är det? Om du gör så här att du... du vet kan, om mina kan, du bara, kan du bara vänta lite, va? Ja, hallå, Mr. Smygare. Yes. Men jag behöver liksom hjälp nu. Ja, men du, vänta. Det här går fort. Jag ska bara... Nu! Färdip, det finns mer i livet än pannkakor. Det tvivlar jag på. Alltså, ja, ja, faktiskt. Vet du hur jobbig situation jag befinner mig i just nu? Hampus. Va? Varför craftar du inte bara? Jag är i ett rum med 4 stycken smygare. Säg creepers! Ah, no space! Fan! Dog eller? Nej, men... Smygare. Men jag var inte ens nära han! Gå och lägg dig! Men så... Okej, okay, jag kan komma nu. Vad är du? Vad vill du ha? Om du kollar i mina kistor så finns det en kista som har ganska mycket rubies. Där kan du ta från den och göra 3 stycken pickaxes. Av rubies? Ja. Och när du har gjort det så kan du sen... när du har gjort det så kan du gå liksom bort från ditt hus, framåt bort från ditt hus. Tills du kommer till ett träd, där finns en ingång som är typ 2x1 eller sådär, 1x2. Åh, nej. Sen går du ner där. För en grotta. Alltså, kan du bara vänta lite? Jag måste crafta en picka först. Vänta. Så vad säger du? Åh, jag kommer dö. Oj, men gud vad den där ska vara i vägen. Oj. Hur många ska du ha? 3. Okej. Jag har inte plats med det, men jag kan dumpa lite här så länge. Tack. Jag måste bara ta lite av mig, för jag... jag har ingen... Det är din lösning på allt. Alltså,
Nej, men vi måste ändå avsluta den här delen snart. Men om jag bara får min pickaxe först. Ja du, jag ska bara dumpa lite svampar här. Så där. Nu ska vi se. Jag kommer. Var skulle jag gå, sa du? Vad dum, jag kan bara hoppa upp här. Det finns en väg mellan två träd. Till vänster om mina kistor. Men om man kollar på kistornas främre del så är det till vänster. Alltså, ja. Det är det enda stället där det finns där. Och om du går ner där från gången. Ja, okej, jag har hittat ingången. Sen så är det försiktig mot slutet av gången. För där så är rakt ner ett stup. Och när du ser ditt namn där. Så kan du kasta ner dem här bara. Vad är du? Hallå! Hallå! Det kommer en. Vänta. Två till här. Så! Då får vi avsluta delen. Ja, tack så mycket. Nu är frågan, vem vill göra avslutet? Jag vet! Let's do it, son. Ska jag köra en dikt igen? Nej. Nej, lugnt. Okej, för alla som gillar pannkakor finns det nu en ny produkt som jag kallar för Philips pannkakor. Men om man dör av fall damage varje del, då får man inga pannkakor. Hej! Hej då! Hej då! Hej då!